Hjärtligt välkomna! Nytt avsnitt Sparpodden med mig och Frida. och Idag har vi ju en gäst. Joel Dahlberg. Välkommen hit! Tack du är vara. ju reporter på Svenskan. Mm. Mm. Gammal kollega till Gammal dig. Gammal kollega till ja. mig. Så jag är jätteglad att du är här Joel. Det är superkul. Mm, det är kul. Och författare. Jag tror att det många känner igen böckerna. Pensionsbluffen. Ja. Bankbluffen. Jag har själv läst dem båda. Mm. Sen... Sammansvärjningen måste vi nämna. för den ja. är så... Det är den senaste. Jag har inte hunnit läsa den än, men jag ska göra det. Mm. Du får, eller Du får övertyga mig också i det här avsnittet. Då kommer du lära dig lite grann om indexförvaltning och dold aktiv förvaltning och, så vidare. och hur man gör för att luras. Helt enkelt. Och det ska vi prata massa om ja. idag. Det där. Ja. Och, och vi vill ju också försöka propagera för att man inte ska luras. Ja. Så att jag hoppas att man kan lära sig de bitarna också. Hur man som kund och, och äger indexfonder ja. inte blir lurad. Ja. Eller äger de fonder som man tror är aktivt förvaltade. Men, eh, men journalist... och vi ska verkligen komma in, för det, det är många skandaler som du har varit med och grävt i. Mm. Otroligt mycket. Mm. Uh, men jag, jag tänker så här, det är lite roligt också för våra tittare och lyssnare att höra lite bakgrunden. Vem är Joel? och mm. Hur landade du här? Ja. Och hur blev du så här arg? <laughs> ja, för det kan vi väl bara berätta? <laughs> ja. att, eh, Joel är ju, vi är ju för detta kollegor, mm. och du är en otroligt trevlig kollega. och jag är väldigt... Ja, Väldigt glad över att jag fick vara kollega med dig. Liksom en av de trevligaste på bygget. Tack ska du ha. Ja, men, det, det tycker jag verkligen. Ja. Sen börjar jag i finansbranschen och inser att folk tror att Joel går runt och är förbannad <laughs> hela tiden. <laughs> uh -huh. e och hur är han egentligen? Får jag fråga. Ja. Så att folk är lite rädda för dig. Du säger att det är så. Ja, det mm. är lite men du så. är ju en granskare av rang. Mm. Så att det är klart att, och Du har ju granskat finansbranschen mm. ordentligt. Mm. Och Det finns fortfarande mycket kvar att granska, oh, yeah. så vi hoppas yeah. att du ska göra det framöver också. Ja, ja då. Uh, men om vi börjar bara. Hur liksom fick du idén till att bli, framförallt då reporter och journalist mm. och kanske mm. mer specifikt ekonomireporter? Mm. Kan jag inte bara kommentera det här, där du säger att folk är rädda? Mm. Ja, Varför? gärna. Ja. Uh, det, jag märker ju att folk är försiktiga mm. uh, ibland när jag kontaktar. Uh, och de liksom, man får inte svar eller de hänvisar till någon annan. Men jag, jag tror att det kanske bottna i att ju dels ganska envis. Jag ställer samma fråga om och om igen. Jag hittade någon gammal mejlväxling med en en pressperson på Swedbank. Jag tror att det var 48 mejl och Fram och tillbaka bara <laughs> ja, utan svar. För att ja, det kommer följdfrågor och så vidare. Då, klart, då till slut så kanske man blir lite trött och lite, lite rädd då som pressperson kanske. Jag vet inte. Ja. men ja, det, det var ju Robur. Ja, det var, det var... eller så var det Bolån jag har kommit ihåg. Ja, det kan vara Bolån också. Jo, i alla fall. men jag tror att ett av skälen till att folk kanske är lite ängsliga när jag hör av mig är att jag har ju fått folk att säga saker som de egentligen inte vill säga. Och då kanske man undrar, hur, hur gick det där till? Ja, det. Hur, hur, varför sa den personen på så sätt som han eller hon uppenbarligen inte ville svara? För att, så, man Och tror jag att, inte tror du att det har att göra med att du nöter ut lite? Då? Att du inte ger dig? Uh, vad, ja, vad, det tror jag. Till slut tvingas, tvingas man ju ge ett svar, eller så ser man ju dum ut. Och, sen hör det också till att jag, jag kan ju tillräckligt mycket efter att ha bevakat de här frågorna i många, många år för att veta att den här frågan inte är dum. Man kan ju, man kan ju som, som journalist och som, som inte har så stor erfarenhet så kan man ju tänka, men om, det, om det är så här illa. Om vi tar dolda indexfonder till exempel. Att liksom en hel bransch blåser sina kunder och säger, den här fonden är aktivt förvaltad och du betalar för aktiv förvaltning, men du får en indexfond. Minus eh, då. En och halv procent i avgift. Mm. Det måste stämma. <laughs> ja, då, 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 då skulle man normalt som journalist <laughs> ja. tänka I mean, om det här vore så så hade det ju skrivits om det och ja. folk hade uppmärksammat det. Mm. Men det var inte så. Nej, det var inte så. Utan det här var en, en stor skandal. Man blåste kunderna på miljarder kronor ja. varje år det håller verkligen med så som du säger att eh, Då behöver man kunna ganska mycket som journalist för att vara säker på sin sak. Där och hålla, ja, verkligen hålla i med. Precis. Och jag vill verkligen tvinga fram ett svar. att eh, man inte får det här med att du är du dum, eller mm. om det var så här... Då skulle du... då då skulle det ha kommit ut och liksom det hade varit en stor grej. Och självklart inte. Upplever du att många har försökt med det, den retoriken lite grann? Eh, ja, men det, när man ställer en fråga om en sån sak. Men Kan det vara så att ni förvaltar den här fonden som en indexfond? i princip? Och att den aktiva förvaltningen ni påstår er leverera, den finns inte? Mm. Självklart inte. Så skulle vi aldrig behandla våra kunder. Det är ju det svar man får då, från ja. en bank, mm. banktjänsteman. Eh, och så visar det sig att det var så det var. Mm. Så att Då måste man ju vara tillräckligt... Eh, tro på sig själv och tro på, på sin idé, att eh, den här personen ljuger. Mm. Eller så vet de inte. Det har jag också varit med om. Mm. Jag pratade med eh, en av storbankerna om deras eh, bolån. Och då handlade det om det här eh, som jag sen har skrivit lite grann om. Om du binder en del av ditt bolån <hör> så, så kan du räkna med att den rörliga räntan du har att den blir högre än vad den annars skulle ha varit. Mm eftersom när du binder ett bolån så är du mera fast i den, i den ah, banken. Du har ett sämre förhandlingsläge. Mm. Ja, är... sämre. Ja. Min erfarenhet är att en bank utnyttjar alltid ett försämrat förhandlingsläge mm. hos kunden. Och då frågade jag presspersonen eh, har ni statistik som visar hur era kunder med både bunden och rörlig ränta hur deras rörliga ränta ser ut i snitt mm. och jämför med de som bara har rörlig ränta. Och den här personen sa nej, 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 det tror jag inte vi har. Varför, varför vill du veta det? Jag vill bara säga att, att de kunder som har delat, då, både bunden och rörlig, att de inte har högre rörlig ränta än de som bara har rörligt. Nej, men det är klart att det inte är så, säger han. Mm. Hur vet du det? Och då kunde inte han svara på det, för det nej. visste ju inte han. Nej. Han bara trodde att ja, men så är det väl. Ja. Och men, men de hade ingen statistik? då? Nej. Eller Du fick aldrig titta nej, på någon sån? Nej, det fanns ingen sån statistik. Och då, man kan bara anta att ja, det då kan en... man ju utgå ifrån att, mm. faktiskt mm. att banken utnyttjade mm. den. Men När var det här i tiden? Det här var i uh, vintras. Ah, okej. Okay. Ja. Ädelsnytt. Mm. Det är ju skrämmande. Ja, då jag, men det är väl alldeles utmärkt uh, uh, argument från, från en, en bank som bryr sig om sina kunder och visa att vi utnyttjar inte det försämrade förhandlingsläge som kunden har. Mm. Men det, det gjorde de ju aldrig. För i är det ju så. då med stor precis, det där, där du, har pratat, du och jag har ju pratat om det här ja, lite och ja. skojade lite om att försäljningsargumentet är vi lurar inte dig som kund. Ja, precis. <laughs> vi är en speciell bank, vi lurar, vi är, precis, vi lurar inte dig. Ja. Ja, men Rådet där blir ju då som bolånetagare att okay, om du nu har delade bolån, verkligen fundera mm. över varför ska du ha delade och om du binder ena delen, var medveten om att du binder dig till banken. Ja, men och Se till att man inte får det här sämre förhandlingsläget. Mm. Men det är ju svårt att försäkra sig om det, ja. kanske. Men, alltså en vanlig kund fattar inte sånt här, Nej. att en bank är så ful så att de utnyttjar det, det underläge man hamnar i. Jag tror inte många kanske ens tänker på att om jag binder en del av mitt lån så hamnar jag i mm. ett sämre förhandlingsläge. Mm. Så att det där, bara, bara att man är medveten om det, då fattar man ju förmodligen ett mm. bättre beslut. Mm. Att, Men, är jag beredd att ta det? Liksom? Mm. Och, om är det jag får bättre? utmana din tanke. där, Du säger att banken är så ful. Mm. Nu, nu kommer vi från en bank också. Men mm. är det inte rimligt, om nu banken har förhandlingsläget... Så här, jag tycker ju att det som är absolut viktigast är ju transparensen, att man mm. åtminstone säger mm. okej okay, här är vad vi erbjuder för listränta och sen kan du eventuellt förhandla. då, Men, men nej, banken skulle aldrig vara ärlig med dig att det här är de korten vi sitter på och vi vet. Men tänker du inte att det kan vara rimligt också i banken att bör inte banken vinstmaximera om den nu kan vinstmaximera? Ja, men då ska man inte säga att vi står på kundens sida. Nej, exakt. Det är det enda. Vi är här, är är ja, det du kan igen. lita på oss. Du behöver inte kontrollera din, din rörliga ränta hela tiden för vi ser till att du alltid har bästa möjliga villkor och bla bla bla. Mm. Det är ju så det låter. Ja. Och men är det är en... ett av problemen då att det ofta är den retoriken ja. att vi är på kundens sida? Så att man det, invaggar alltså, den här tryggheten? Absolut. Om den här banken istället sa till sin kund vi kommer att utnyttja varje förhandlingssituation <laughs> <laughs> om vi märker att din position har försvagats. Då vet jag ju det. Ja. Då kan ja. Ja. Det, men det finns ju ingen som säger så, Nej, alltså, utan snarare tvärtom. Mm. Det. Äh, men det är äh, rätt och riktigt och det är bra att du då ryter till. Ja. Men hur landade vi här då? Hur, äh, vad var det som äh, gjorde att du sökte dig till journalistspåret? Ja, journalist, det... Äh, det, det jag vet inte riktigt faktiskt. Jag gillar nyheter. Jag har alltid varit intresserad av nyheter. Mm. Uh, jag diskuterade väl med kompisar. Det har en kompis som talade till mig. Du är fan journalist, är inte det Någon, någonting för dig? Jag jobbade faktiskt på bank, i min ungdom. Vilken då? SEB. Aha. Ja. På Sergels under ett år. Uh, ja. I liksom första jobbet efter ja, plugget? Typ. Ja, typ. Ah. Mm. Ja. Men hur hamnade du där då? Det fanns jobb där. Jag kanske hade en polare som jobbade där. Det kan det ha varit så? Att de ah, SB. med dem. Så det var inte så att du aktivt sökte dig liksom, mot i bank? Nej, nej. nej, utan det var ett av de jobb som man mm. kunde tänka sig fanns. Ja. Jag det här var ju då i början på 80-talet. Mm. 80, ja. Sen, så, ja, sen så gick jag på journalistskolan och sen så fick jag jobb så småningom faktiskt, på Dagens Industri av en slump. Jag hade en kompis som, hade, som äh, råkade illa ut i det som då kallades konvertibellån. Mm. Det var 1990, det här. Var precis mm. när det liksom, han jobbade på ett företag som gav ut ett lån Och som då skulle omvandlas i aktier i det här bolaget och sen konkade bolaget. Så de pengarna som de hade lånat ut var borta. Mm. Och det ah, där skrev jag en text om. För det var precis... Innan dess var det ju konvertibel, det var ju guld. Liksom. Mm. Det, det steg alltid. Ja. Så att, ja. att eh, ut. Ja, precis. Men och så skrev jag om det där och sen så lyckades jag sälja, sälja in den artikeln till Dagens Industri och sen fick jag samma jobb där 1990. Och Sen så blev jag typ den sista anställda innan de hade anställningsstopp där. Mm. För sen, så, sen gick marknaden ner rätt rejält. Och sen var jag där i fyra år. Sen så var jag på, på Reuters, på nyhetsbyrån, och lärde mig då eh, det här med börs. Alltså, mm. På, på nyhetsbyrå så tvingas man ju verkligen lära sig vad, hur en börs fungerar, mm. för det är det du skriver om. Ja. Och eftersom det ska gå fort så kan du inte, liksom, kan du inte googla, eller, utan det ska ut direkt. Liksom. Du, du måste, måste vara ha det Du väl förberedd inför ja. en presskonferens till exempel, mm. så att du snabbt kan rapportera på ett relevant sätt. Uh, och sen, ja, sen var, jag var på Dagens Nyheter gjort TV också, TV8 en gång i tiden. Mm. Och Det var på TV8 faktiskt, när den första, den första eh, bankhistorien kom. Eh, och det hade med bolån att göra. Så Då vaknade mitt intresse för liksom, eh, men hur handlar man sina kunder. Liksom? Mm. Vad var det för historia? Då? Ja, det hade ju att göra med de, här, eh, de dubbla bolånen. Mm. Och, så det, här var ju också... det är en ganska rolig historia. 2003, 2004 kanske. Eh, när SBAB kom in på marknaden, de hade ju inte haft någon möjlighet att konkurrera för att man, man behövde kontor bankkontor för att kunna konkurrera. Och SBAB hade ju inte råd att bygga upp en stor kontorsverksamhet, men så kom ju internet. Mm. Och man kunde nå ut till kunderna via nätet, helt enkelt. Man behövde inte ett kontor. Och de kunderna som... Och de eh, låg ju lägre då förstås i bolån, typ 50 punkter, mm. alltså 0,5 procentenheter. Ungefär lägre i sitt rörliga bolån jämfört med storbankerna. Sen fanns det ju då, men det här var ju list, mm. Och eh, De nådde ut, framförallt allt till unga familjer som ville ha, köpa en bostad. Eh, och typiskt den kunde som en bank vill ha, som är kund under lång tid. Mm. och som är liksom, ja, Välutbildad och så där, som hade, hade lite pengar att köpa en lägenhet för. Och, eh, till till början så struntade man i SPA vid den här lilla, liksom, mm. det blir ju den av det här. Men till slut så, så hade de, tror jag, att över 10 procent av de nya kunderna. Mm. De som alltså har nytecknade ny, lån. Ny, ja, lån. Och då var man tvungen att göra någonting. Alltså, man, det, bankerna? Alltså de, bankerna de stora bankerna ja. var ju tvungen, Hur hanterar vi den här konkurrenten? Och, ja, I en marknadsekonomi, ja, men sänk räntan liksom, mm. till deras nivå. Men med bolån så så är det ju så att då sänker man ju hela stocken. Om du har, om du har en ränta på 4,5 procent och så, ska, så behöver du komma ner till 4 Ska du sänka den rörliga listpriset då på mm. den rörliga räntan med en halv procentenhet då sänker du hela stocken. Mm. Det blir dyrt. Mm. Alltså, vi snackar ju miljarder. Mm. Ja. Mm. Det vill man ju. göra. Man vill ju bara få de här nya, fina kunderna. Man vill inte sänka räntan för de befintliga. Så hur gjorde de? Man, gjorde, man, hade då, man skapade en ny rörlig ränta. Så alla fyra storbankerna hade under en period två stycken rörliga räntor. En som de gamla kunderna låg på och en som man erbjöd nya kunder. Och Det här var före... Internet var ju såklart etablerat och så. men nu har vi ju snitträntor där man kan jämföra. Vi har många jämförelsetjänster, men det fanns kanske inte på samma sätt då? så det här gick enkelt Nej, de hade alltså en tremånadersränta och en typ ränta som fanns då. Så det var två... kan man säga. På dem. Mm. Men båda var ju rörliga i princip. Mm. Den rörliga räntan nu, det är ju tremånadersräntan. Men den andra rörliga räntan mm. var då och då. Den här, ännu... ah, okay. Som de... Så de här behövde då, för att kunna erbjuda, de ville inte sänka för sina befintliga kunder utan de ville bara ha en, en aktiv ränta till nya kunder. Man straffade Men... de här gamla kunderna? På... Ja, så, och, så, och, så, och den här frågan ställer jag då till en, en banktittare på Swedbank som påstod att skillnaden mellan de här båda rörliga räntorna var att det var olika marknadsränta. Vilket ju var en längd. Så det var första gången jag kom på en tar med att ljuga. Mm. För skillnaden, marknadspriset mellan de här var ju några punkter. Mm. Men mot kund var det alltså typ 50 punkter. Mm. Så det var en ren lögn. Vad, vad, liksom? mm. vad skulle han säga? Han var han tvungen ljuga. Han kan ju inte säga men vi... vi vi, vi tycker att våra lojala, trogna kunder ska ha en högre ränta. Mm. Det, det är vår policy. <laughs> är det är det, det argument för argument. Sen försvann det där efter några, ett par år. kanske. Så, mm. så tog man bort den ena av dem. Men du sa, du sa att eh, alla storbankerna gjorde på det här ja. sättet. Förstår jag rätt? För det stärker ju verkligen bilden av att då i alla fall, nu börjar det där kanske luckras upp, men att det verkligen har varit ett oligopol. Ja. Mm. Det, den bilden tycker ja. du är... Ja. Jag menar alltså hur, hur beter man sig mot sina kunder? Mm. Och samtidigt hävda att kundnöjdhet är det viktigaste för oss. Alltså det är ju, ju larv. Mm. Mm. Då beter man sig inte på det sättet. Nej. Så att, ja. men du, såna här eh, knep som banker tar ja. till... Det, jag håller på att läsa din bok Bankbluffen mm. Nu. Mm. Jag har faktiskt inte läst ut Den Men den är ju full med såna här ja. tricks, och oh ja. tricks som, ja, och som man ofta tar till. Men jag tänkte om vi går tillbaka. För vi började prata om dolda indexfonder. Ja, det. det är ju ett av dina... Absolut Största ja. avslöjanden. Kan ja. inte du berätta hur det gick till? Du du nämnde att du pratade med... Eh, det började med en intervju med Robers vd. Om jag ja. förstår det rätt. Kan inte du berätta? Hur, mm. Vad hände? Ja, det, det började faktiskt med att jag eh, med, i, i arbetet med, med boken, Bankluffen, tänkte att jag skulle kolla hur många av de stora svenska bankägda eh, aktiefonderna slår index. De största fonderna det är de som har mest pengar att ägna åt aktieförvaltning. Det borde vara de som har bäst förutsättningar att slå index. Så jag då tar jag de tio största. Och då alla fyra storbankerna hade fonder på den här listan. Det var Sverigefonder, och globalfonder mest och eh, allemansfonder, blandfonder. Och så tänkte jag, har jag, jag flytt så är det typ en av tio som slår index. Mm. Liksom. Mm. För att man tycker att det borde vara 50-50 om ja, flyt menar så här, då blir det en artikel. Om det finns en story här, ja, om det finns då en story. är det en av tio. Ja. Och det visar sig att det var ingen av de här tio som Över på fem år. Mm. och ja, det, det tycker jag var en kul story. Mm. Och, men frågan är ju varför? Mm. Va, hur kan det komma sig att tio av de största aktiefonderna i Sverige med enorma resurser och satsar på bra förvaltning inte lyckas nå målet med förvaltningen, som ju är att slå index? Så där, där började det, kan man säga. Mm. När jag ställde frågan, liksom, vad beror det på? Hur kan det komma sig? Jag kommer ihåg jag frågade Druber flera gånger. Mm. Ah, det här är för dåligt, fick jag ju svaret varje gång. Ah, det här, det här, du har helt rätt, det är för dåligt. Så att, eh, nu, nu, nu tar vi verkligen nya tag. Här. Typisk strategi ja, också <laughs> att säga så. Nu tar ja. vi nya tag och nu, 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 nu blir det bättre här ska du se. Mm. <clears throat> och det blev inte bättre, utan det, var, för det fortsatte ju så. Det var till och med så lustigt att den störst, Sveriges största fond, Allmans fond, <clears throat> Det året de lyckades slå index med typ 0,3 procentenheter och sånt där. så skickade de ut en pressrelease. Oh. <laughs> är enkelt så roligt. Vi har slagit index. <laughs> det här året, ja, just. Det här året ja. med... Ja. Det är intressant. Mm. En fond med det uttalade målet att slå index. När man gör det, då är det värt en pressrelease. Då, en... ja, då är det en nyhet. Är det är ganska roligt. Ja, ja. ja det säger ju någonting. Men det säger det här, ganska mycket. Det här är ju... Det här är ändå ett, ett gräv som du kom på själv och som du sen också mm. bara fullföljde mm. och var dedikerad till. Mm. Hur vet du när du har hittat allting? Hur vet du att du har vänt på den här stenen tillräckligt många gånger? Eller kan man ens göra det? Ja, oja. Oh till slut så får man ju reda på varför. Ja. Och det var ju att de försökte ju inte. Det var ju så det var. Ja. De och det var det som Roberts vd till slut sa rakt ut? Precis, och det ville han ju inte säga egentligen. <laughs> Nej. Och det har jag ju funderat på, hur kan det komma sig att han sa så? Och vad var det han sa? Han sa att om man, ligger, eh, om man ligger för nära index, om man ligger nära index i sin förvaltning så kan man ju inte förvänta sig att slå index. Och I betydelsen vi ligger nära index, ja, så vi kan ja, inte ja. slå index. Det var ju förklaringen. Varför Det var förklaringen. Varpå jag förstås frågade, men vad har ni tagit betalt för? Mm. Om, om, om din förklaring mm. till att ni inte slår index är att ni har legat för nära index i hur fonden ser ut med, med sina innehav, varför tar ni då betalt mm. för aktiv förvaltning? Mm. Vad har ni tagit betalt för? Ja. Och Det var ju där han inte kunde svara. Nej. Utan Hans svar var ja, men hur, hur fonden ser ut och risken i fonden mm. jämfört med index, det är ju tydligt. Vi redovisar ju det. Mm. Och Då frågar jag förstås, men hur många tror du av era sparare som vet vad tracking error är? Ja, precis. Ja. Aktivt share tracking ja. ja, går Sen blev och och det här, och, och ju förstås att himla liv, med, med ett jäkla liv kring det här med aktiespararna som försökte... Mm. Det blev verkligen ringa på vattnet ja, av ja, det här. Att det blev ja. processer som... Ja, aktiespararna försökte ju stämma Robur och kräva tillbaka. Ja. Och Det blev ju en skandal för ja, Robur. Det blev väldigt smärtsamt. Ja. Ja, ja, eh, min känsla i alla fall alla var att det blev ändå det här med dolda indexfonder ja. eller man kallar det lite olika saker. Jag brukar säga dolda indexfonder. Att det blev... Det, det kom in i folks medvetande. Ja. Det blev ett begrepp, verkligen mm. tack vare det här. Så det, är ju, och det var ju bra. Och Det är ju väldigt bra. <gör> ja, jag, jag tänker från, från branschens sida så brukar det heta att ja, men, våra fond, vår, Sverigefond är så stor så vi kan mm. inte avvika för mycket från index. Mm. Och det är förklaringen. Mm. Men då tänker jag så här, Har de här fonderna ens ett existensberättigande? Verkligen. Vad tycker du? Nej. Alltså, man kan säkert titta själv. Det finns de som säger att den här fonden är så stor så det är svårt att avvika för mycket. Ja, men då ska ni inte ta betalt Nej, ja, just det. för aktiv ja, Då är det bara säga att vi kan inte, så att vi, det här blir indexfond ja. att Vi tar betalt där det ja, just det. Men, Så att Det är ett otroligt konstigt svar. Mm. Att, eh, vi, mm. vi tar betalt för aktiv förvaltning men vi, vi kan inte, ni kan inte räkna med att vi slår index. Nej. Det, ja, det är helt obegripligt. Tycker du att det har blivit, har du, tittar du på det här kontinuerligt? tycker du att det har blivit något bättre? Det har blivit, om man ser på nyckeltalen, i alla fall, alltså tracking error, mm. så har det blivit lite bättre. Och de måste redovisas mm. lite tydligare nu. Mm. Det är också en effekt mm. av det här. att Det kom att man måste redovisa ja. det tydligt i faktablad tydligt ja. finns ytterligare ett begrepp som heter active share. Mm. Och och båda de här tror jag man, man tvingas redovisa nu. Mm. Precis. Och det är ju bra. Mm. Men det har blivit bättre bland de aktiva förvaltare För det har också blivit en konsekvens av hela det här har ju också blivit att det finns många fler indexfonder idag. Mm. Många fler har ju tydliga indexfonder. Kunderna kanske efterfrågar dem ja, mer. Också jag tänker tror det. Att ja, det har ju blivit ja. lite, eh, mer populärt med indexfonder. Jo, det jag har kunnat se i alla fall att tracking error, alltså hur mycket man avviker från index har blivit större mm. i de här stora fonderna. Så Det, det är en effekt. Mm. Sen tror jag också att eh, senaste jag kollad, så är det faktiskt no något fler Sverigefonder som slår index av de aktiva förvaltarna. Mm. Mm. Så att det har blivit lite bättre. Jag, koll, jag gjorde faktiskt själv en koll för kanske något år sedan på just eh, storbankernas ja stora Sverigefonder. Mm. Eh, och då tyckte jag också att det såg helt okej okay ut. Man kom ja. över den här, Aktiespararna satte ju upp eh, eh, vissa miniminivåer för att man ska få kalla mm. sig en aktiv fond. Då. Mm. Men där kom ju Robur fortfarande ja. sämst ut. De andra eh, storbanksfondbolagen mm. klarade sig helt okej, okay. men att Robur, där var det ju samma fortfarande. En rolig berättelse där. I, I samband med det där så pratade jag ju med William Sharp Mm. Han som ligger bakom Sharpe-kvoten. Ja. Tung person. Just det, Mått för ja, riskjusterad avkastning. Ja. I förvaltningsvärlden är han ju en otroligt tung person. Absolut. Jag intervjuade honom, och det var i samband med det här, så var det en slump. Han var i Stockholm. Och Han, han var ju liksom väldigt tydlig med problemen att, för en aktiv förvaltad fond att slå index. Mm. Det är ju så liksom att i en... I en man, man Mindre än hälften av de aktivt förvaltade fonderna slår index. Det är ingen ren matematik. Mm. för att Du har avdrag för avgiften. Liksom. Ja, men precis. Så det ja. Det går inte. Ja. Att, så att Det är alltid mindre än hälften, vilket då logiskt leder till slutsatsen att jag ska nog, inte, jag ska nog ha en indexfond. För att Den i snitt går bättre än en aktivt förvaltad mm. fond, med samma inriktning. Så att, och det här, jag ställde sen frågan till... Det här var Nordeas. Fond, Nordea Fonder. Och, och frågade då... För de säger att ja, vårt, vårt uttryckliga mål är att våra, eh, mer än hälften av våra aktivt, aktivt förvaltade fonder ska slå index och vi tror att vi kan göra det. Och Då frågade jag... Eh, men Jag har pratat med William Sharp och han säger att... Liksom, det är alltid så att eller i snitt så, så är det mindre, långt mindre än hälften av de aktivt förvaltade fonderna som mm. slår index. Bra källa ja. att hänvisning. Ja, eller det? det går ju liksom <laughs> inte att, att, att säga vem är det. Vem är det? Ja, och vad, är, vad är din kommentar till det? För att hela er affärsmodell mm. i fondbolaget... Alltså, Nordea har ju alltid haft väldigt dåligt utbud av indexfonder. Mm. Då frågar jag förstås, om, ni, om ni, alltså bygger på, ni bygger era affärsmodell när det gäller fondförvaltning på någonting som inte har understöd i vetenskapen. Så att, vad är din kommentar? Och Hon kunde inte säga att han, hade, att han har fel, för det har han ju inte. Nej. Men hon kunde inte säga att han har rätt. Nej. Då, då, ju ja, då faller deras affärsmodell. Så att hennes svar var, jag har ingen kommentar till det. Då sa jag. Men här har vi alltså Nobelpristagare i ekonomi. Otroligt tung person inom förvaltning. Han har ett påstående som absolut rör er verksamhet och ditt svar är att ni inte har någon kommentar. Ah, det är mitt svar. Och där, där slutar det. det? Ja, där inte det de, nej, där, där men var det, det var ju ganska, att... det är ju ganska uppenbart. Det blir väldigt uppenbart för en ja. läsare som läser en ja. som text att det finns ja. inget svar här. Men det där är lite för mig en typisk Joel dahlberg -grävning. Ja, det, det kan det vara. Irriterande. Det var också det, ganska i, många mejlväxlingar. <laughs> nagen i ögat, och det ska du vara. Ja, men hon, hade ju, hon hade ju fel. Ja, exakt. Hon, om man har man... en affärsmodell som, som bygger på någonting som inte är vetenskapligt underbyggt, mm. så måste man förklara sig. Mm. Mm. Det är en ganska rimlig mm. fråga. Liksom. Men hur, mm. hur menar ni nu? Ja. Dessutom så har vi en, his en historik som visar att hennes påstående om att vårt mål är att över hälften av fonderna ska slå index, det stämmer ju inte. Det stämmer inte. Det var ju typ... De har inte uppnått det. Ja, det var ju mm. en av tio, då, ungefär, mm. av deras fonder mm. som slog index. Så att allting tydde ju på att deras affärsmodell var helt fel. Mm. Men, ja. Ja. Vi måste ju hinna prata lite Allra. Nu har vi pratat bankgrejer äh, som du har avslöjat, mm. men du är också inne i pension och Allra ska vi komma in på. Mm. Äh, men alla de här andra, Rober och så vidare, mm. där har du ju ändå fått dem att ändra sig. Mm. Men Allra, det är ju ett sånt Delvis. stort bolag. Allra är ett sånt stort mm. bolag. Delvis ändå, givetvis. Men så här, blir du inte rädd i vissa lägen när man går in i de där fighterna? Och Om vi tar Allra, förklara mm. gärna lite. Gräver där mm. och, och det har ju ändå liksom fått Allra att försvinna. Ja, jo. Ja, men det har ju fått hela premiepensionen att göra så. Det fick ju fick stora konsekvenser. Ja. Stora det fick konsekvenser? väldigt stora konsekvenser. Ja. Är, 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 man liksom, är, är, du, är du medveten om det? Eller känner man, sig, man måste ju vara extremt på det torra med vad man gör mm. i sådana lägen. Oh ja. Oh ja. Så att förklara gärna lite för oss. Hur ser ett sådant gräv ut och, mm. och hur exekverar du på det här? Mm. Och hur det började? Ja, då? Du, du var ju lite med. Ju. Vi ja, pratade om det här. Lite, ja, det gjorde ja. vi. Ja. Mm, Grävande. Jag vill ju gärna ja. kalla mig det, men ja. jag, jag känner att jag mm. kan inte riktigt ta mm. <laughs> credden. Men... Men, men vi diskuterade det här. Jag kommer ihåg det. Ja, men ju, vi, vi båda fick tips ja. Ja. om Allra. Ja. Ganska luddiga, dock. Ja, ganska luddiga. Det kommer in anonyma tips ja. i redaktionen. Ja. Och, och Vi sa att du tittar på det ja. och sen skulle vi kunna göra någon uppdelning. Att i så fall, du skriver mm. en artikel och mm. så skriver jag någon, någon jag arg ja. kommentar kring det. Mm. Så, mm. Ja, men det. Det började med eh, som sagt lite tips, eh, både anonym, något anonymt men också från en person som jag har haft kontakt med i formbranschen som sa att ni borde titta på andra. Det, det ser konstigt ut. Men det fanns, fanns ju inget konkret, så att det jag gjorde var att kolla okay, vad, vad, vad är det för fonder de har, hur avkastar de och mm. vad jämför de sig med. Nu hade ju de inget ordentligt jämförelseindex, så att då fick jag ju kolla vad, vad, vad har de för innehav och hitta något rimligt jämförelseindex. Och det visade att det var ju dåligt. Riktigt dåligt. Ja. Men så oförklarligt Ja, oförklarligt dåligt. dåligt. Ja. Och du skrev ju en kommentar. Ja, men precis. Jag skrev en, att en kommentar. Här är det, det något konstigt, det läcker pengar. Då blev ju Alexander Ernstberg ja, jätte, ja. Mm. Men, men, det ju... men Det var ju en överenskommelse ja. mellan oss för ja. det var ju svårt för mm. dig att skriva mm. en artikel, mm. så vi gjorde den uppdelningen. Ah, så att säga. Mm. Och Alexander ju, eller var vd för alla. Vd för alla, mm. precis. Mm. Eh, så det började där och sen så... Eh, ganska tidigt så fick jag ju tips om det här med Oak Capital. Mm som de hade samarbetat med. Och det, är ju det, den, den, det samarbetet är ju det helt centrala för det åtal som nu ska prövas i, i tingsrätten i höst. Man använde sig av och som ett mäklarföretag och så köpte man eh, ganska komplicerade eh, derivatprodukter, varanter. Eh, extremt hög risk, väldigt höga avgifter. Man köpte in de här också i capital och sålde vidare med ett påslag på 40 procent. ja väldigt dyra produkter, helt enkelt. mycket avgifter. Mm. Och Man byggde då upp en vinst i O-Capital. via de här affärerna. Och Det som sen hände var att... Äh, äh, ja, äh, Det var liksom det som hände då, mellan, äh, det, som hände, det som då hette S äh, Svensk Fondförsäkring. Yes. Svensk fondservice service, right? mm, Som det. sen blev Allra. Mm. Eh, och då fick jag ett tips om att, att o Capital hade hamnat i en, en rapport som norska finanstillsynet, norska finansinspektionen, hade gjort 2012. Och och då, och den var väldigt beskrivande om hur, vilken affärsmodell de hade och att de var privatkunder och att det var väldigt höga avgifter. Så de åkte dit, till Norge helt enkelt. Eh, och De hade en filial där, och, Capital, och tvingades lägga ner. Och Det var så att det var tre personer tror jag, som nämndes, tre personer som jobbade på Oal som nämndes i, i rapporten. Mm. Och Två av dem var vid det här tillfället höga chefer på Allra. Mm. Så det var ju en intressant koppling. Då. Mm. Eh, att då, ja, då skrev jag en text om det, ganska tidigt i granskningen, just om kopplingen till Oal och det var när, när, i samband med den publiceringen som dels Ebba Lindsö avgick som ordförande mm. och att eh, man stängde av allas fonder för nya köp. Mm. Just det. För att då... Så I pension, pensionerna Ja, Just så Pensionsmyndigheten agerade. Mm. Och Det var efter den texten mm. om o -capital. så att Det var ju uppenbarligen en viktig koppling. Då. Mm. Och sen... Eh, Ja, sen, sen så var det ju fler som hakade på. Eh, en kille som, som jobbade på eh, små, Småspararguiden. Mm. Ja. Han skrev mycket om eh, Patrik Sivan som skrev mycket om själva instrumenten som de hade investerat i. Vad är det för något? Eh, <kör> och sen, men sen så skrev jag en text om hur ägaren i Oak Capital, huvudägaren, hade använt pengarna som de hade tjänat på affärerna som hade de hade gjort med Allra. Hur han köpte in sig i Alexander Ernstberger och hans partners ägarbolag mm. för 100 miljoner, och det, ja, det, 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 det kan man ju tycka är lite misstänkt. Då, att mm. Man, mm. man gör affärer först med, med bolag och sen så ja, används de pengarna för att köpa in sig i, i eller de här partnernas bolag. Det var också en viktig text. för jag tror att efter bara någon dag efter det då fattade pensionsmyndighetens beslut om att, att sparka ut Allra. Pensionsmyndigheten här i efterhand, har ju de hävdat att de kände till allting och redan hade börjat agera. Och lite sådär. Det är det de sagt när jag har pratat. Jag tror ju inte ja. på det, men, eller, ja, ja. det. Känslan är ju att om inte du hade upptäckt det här... Det här åtminstone så hade det tagit folk, längre tid. Så hade, Åtminstone hade det tagit tror, mycket absolut. längre tid. Ja. Eh, sen vill man ju från myndighetshåll gärna hävda att det här hade vi mm, koll på. Absolut. ungefär. Men känslan var ju att tack vare att du upptäckte det här mm, så, mm, så, mm. så kunde det stoppas. Mm. Mm. Sen vet jag ju att, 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 att äh, SEB, då, som var huvudansvarig för den börsintroduktion som var på gång, är väldigt tacksamma för att det här kom ja. fram innan börsintroduktionen var klar. För att mm. Förr eller senare hade det kommit fram och då hade SEB sett väldigt dumma ut. Mm. De, hade, de hade nog lite tur där, kan man säga, ja. på SEB, ja. att det kom fram. Att det kom fram ja. Sen ska man ju säga då att, att uh, alla inblandade från andra sidan har ju hävdat att de är helt oskyldiga. Att det här mm. är någonting som hela branschen gör. Om de är skyldiga så är, mm. finns det knappt en, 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 liksom, ett enda fondbolag som, som är rent, så att säga. Mm. Uh, Ja. Och det har ju sen, sen Allra varit fler historier oh yeah. med fondbolag mm, som har mm, de här komplicerade produkterna ja. och tar ut så alltså Vi har ju haft det är ju Solidar och det mm. ja, ett antal så. Så att, eh, det, kanske, det kanske ligger något korn av sanning mm. i det när de säger att vi är inte de enda. Men det gör det ju inte mer mm. rätt förstås. Ja, fast jag skulle säga att eh, Allras upplägg var ju unikt för alla med, mm. Mm. med eh, de här avancerade instrumenten som man investerade i. Mm, mm. Och sen, sen gjorde man ju om det. Sen fli, det som tidigare var o-capital blev ju sedan alla i Dubai. Man skapade ett dotterbolag mm. eh, som man förlät till Dubai. Så att, eh, men, eh, men det är ju också så att i ett, eh, om man har en miljö som premiepensionen där, där fondavgifterna är kraftigt rabatterade, mm. så klart att... Då hittar de på set, det tar, det... Tar, tar. ja det det uppmuntrar ju nästan då vissa mm. att det är svårt att tjäna pengar helt enkelt, mm. med så, långa, så, så mycket rabatter. På. Mm. Så att ska du tjäna pengar så behöver du göra någonting annat. Mm. Mm. Så att det, det lämpas ju egentligen inte för små fondbolag. Premiepensionen är ju snarare för Etablerade fondbolag som vill ha ett skyltfönster. Liksom. Mm. Ja, det är bra att vara där. För då syns vi. Just det, för det har varit lite mm. grann ett försäljningsfönster just för små ja, bolag. också. Ja. Men nu, är ju det, nu görs ju prempationen mm, om, mm. och det har gjorts redan i ett mm. första steg. så att mm. De här som har, inte har tre års historik och, och då man måste ha en halv miljard förvaltningstal mm. utanför mm. och lite sådana saker. Man får inte heller ha säte på typ Malta. och så heller. Mm. Ja. Eh, tror du, och sen så ska det göra som i ett andra mm. steg också ju, med en upphandlare och, och så Tror du att eh, det kommer göra att premiepensionen kommer fungera? Ja, bättre, tror jag. Mm. Det blir svårare. Men alltså, folk som vill leva hittar ju alltid nya sätt. Så Det kommer säkert att komma och nya sätt då. med de nya förutsättningarna att hitta avgifter som mm. man kan dölja. Och, det är jag helt säkert på att det kommer nya sätt. Mm. Det är för mycket pengar. Mm. Vet. Alltså, I Allra fanns det 20 miljarder. Ja. Och det betyder att om, om, du du kan höja, <coughs> om du kan höja den uttagna avgiften med 0,2 procentenheter, det blir ganska mycket pengar. Mm. Så att det finns, drivkraften att se till att höja avgiften, det bara lite grann, är stor. Så att, och det, då kommer, man kommer försöka på alla men har du några, du som ändå vridit och vändigt på det här ur många perspektiv, har du några tankar om hur premiepensionen då kan bli bättre? För nu går vi mot att också försämra valmöjligheten. Mm. Det kanske är det enda sättet, eller vad, vad tänker du? Ja, alltså, skillnaden från förr är ju att Pensionsmyndigheten hade ju ingen, ingen plikt att, eller ett, inget åtagande att kontrollera fondbolagen mer än att bara, de uppfyller någon slags grundläggande krav. på... Inget alltså. mandat, så skulle man uttrycka det. Det fanns ingen, ingen sån begäran från ifrån regeringen att de skulle göra det. För att tanken var att det ska vara ett fritt fondtorg. Alla som vill och som uppfyller liksom de mest grundläggande villkoren mm. de, de kan vara med mm. just för att få ett, utbud. ett, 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 ett stort utbud. <clears throat> så att det var, Hela idén var att det skulle vara öppet och inte ett minimum av kontroll. Nu är det förändrat så att man har fattat att man måste kolla. Men det gör ju också att det kan inte vara 800 fonder. Det finns ingen möjlighet att kontrollera 800 fonder. Mm. Så att man måste ju bara banta ner antalet fonder. Sen får vi se hur... Och klart, det är tråkigt för de som tyckte att det var kul med tre Afghanistan-fonder, mm. eller vad var det, ja. om man nu vill ha. Jag själv äh... gillar ju valmöjligheten ja. mm. och jag skulle gärna vilja se att det uppmuntras, men det får inte heller vara på att konsekvenserna blir att mm. Funds mm. eller Solidar mm. eller Allra mm. kan komma in och sko sig på privatspararnas pengar. Mm. Så att det här blir väl någonstans medelvägen. Ja, det blir en kompromiss mm. som vi får, hoppningsvis nu funkar. Mm. Och åtminstone äger någon mandatet att se över. Mm. Men, som sagt, inte att det betyder nej. att man som som PPM-sparare kan vara trygg med att det inte finns några, några mm. blufffonder. Så man måste fortsätta vara på tåna. Ja. ja. Så Läsa dina artiklar? Etablerade ja. varumärken är väl bra. Mm för de aktar sig nog för att bete sig. Ja. Mm. AP7an är ju en bra mm. grundbult. Hög risk. Tycker jag i alla fall. Men ja. jag vet om du har granskat. Hög risk ja. det är det ju. Så att bra i uppgång. Mm. Mm. Ah, du tänker på hävstången eller? Mm. Men nu har de vridit ja, ja. eh, mm, ja. och den. är ju också, ska man säga, Den ska ju också vara under utredning. Ja. De ska se över ja. den där lite grann till mm. det nya fondtorget mm. just eh, med avseende på risken. Ah, okay. Så att, eh, vi får väl se hur den, om det blir så att den blir ett mer alternativ. Jag, det vore ju synd. Den har ju ja, gynnats. Den, gynnat, äh, ja, den har ju har ju varit, äh, den och har varit väldigt bra. Jag pratade med en sån här proffs akademiker inom fondförvaltningen och han, och han sa liksom, har, här har du en, en globalfond. Med hävstång på 50 procent, avgift 0,12 eller vad är det? Mm, 0,12 ja. Den väljer jag varje dag. Så. Mm. Det var liksom, alltså, mm. en, den profilen, den måste, normalt måste du betala vad då? procent för en mm. sån fond? Det är min fond. så Det var hans bedömning. Ja. Liksom. Den har ju varit ett jättebra ja. val och på så sätt har det varit ett bra skyddsnät för de ja. som inte vill välja. Det är därför det är det extra synd att de här aktörerna som har varit PPM-skojare, eller hur man nu ska kalla dem, mm. att de har eh, spelat lite grann på ja. otrygghet. Ja. att eh, du, du är inte trygg i premiepensionen, ja. välj oss mm. så, så tar vi hand om det här. Det är ju så frustrerande på något ja, sätt ja. att de har kunnat använda den mm. retoriken. Och Det har ju funnits fall där de också har pratat ner AP7 när de oh ja. har ringt i telefonförsäljning mm. också. Men det är ju förbjudet nu eh, telefonförsäljning, att man ska kunna eh, ja, signa ska någonting. Då. Så att Vi ja. hoppas att det blir bättre. Det var ju roligt, ju När jag satt hemma och skrev på Pensionsbluffen så var jag inne på just premiepensionen. Jag skrev ett, kapit ganska, ja, ett kapitel om just premiepensionen. Hur ska man tänka? och så där. Och när jag satt hemma och skrev i december var väl, så ringde en, en PFM-säljare till mig. Och jag var ju så inne i det här då, så att jag ställde en massa frågor till den här personen. Och så. Och han sa ju just att ja, AP7-soffan är väldigt, väldigt riskfull och det går upp och ner och vitt. Ja. Så, så att det, det, tycker vi, det rekommenderar vi verkligen inte att du har. Och jag, och jag, jag undrar, hur, hur tänker du då. Mm. Mm. Så att det var ganska roligt. Intressant att fortsätta det samtalet. Ja. Det har hänt mig också mm. nämligen. Det är ja, väldigt ja. intressant att veta. De lägger ju på ganska snabbt. De, ja, de gör <laughs> det. sen när det börjar bli eh, tydligt vem de... Men du, ni nämnde ju förut det här med att folk är lite rädda om jag hör av mig i branschen. Och det kan också bero på att jag utgår ju ofta ifrån att när jag tittar på ett ämne eller på en, ett område, som till exempel bolån, så då utgår jag ju till exempel ifrån att om banken kan utnyttja ett försämrat förhandlingsläge hos mm. kunden så gör man det. Så gör de det. Och det här tycker folk är konstigt, som jobbar i bank. Mm. Att man så självklart utgår ifrån att, att man utnyttjar ett, ett, underläge, ett överläge i en, i en förhandlingssituation. Men upplever du att du alltid nästan alltid får rätt, då? Det ja, är det du utgår oh, ifrån. Oh, ja, mm. <clears throat> jo, men, om vi ska ta de dolda indexfonderna. Där var det ju så. Men, alltså, kan det vara så jävligt så att man påstår att en fond är aktivt förvaltad fastän man vet att den aldrig kommer att slå index? Mm. Alltså, är det möjligt att det här har pågått så många år, att det är på det här sättet och att ingen har reagerat? Mm. Inte Finansinspektionen, inte banken själv, inte kunderna har inte märkt det här. Och då skulle, man kunna, då skulle man ju normalt säga att det är faktiskt inte möjligt, utan no, mm. någon hade sett det här. Men mm. så var det ju inte, det var nej. precis så. Man kallade det här, och frågar du vad är syftet med aktiv förvaltning men det är att slå index. Och så ändå, <laughs> år efter år, hävdar man ja. att det här är en aktiv förvaltad fond mm. fastän man vet att den aldrig kommer att slå index. Mm. Alltså, det är otroligt cyniskt, måste man ju säga. Om vi, om vi går tillbaka till, lite grann till pensionerna och pensionsbluffen för du har ju mycket tankar och mm. åsikter kring mm. pensionssystemet. Mm. Eh, enkelt uttryckt så kan man ju säga att eh, mycket ansvar har flyttats från stat och mm. arbetsgivare till Verkligen. individ och att då, det är ju också finansmarknaden en ganska framträdande roll mm. i det här. Mm. Eh, varför ser du ett problem med det? Ja... Syftet med ett allmänt pensionssystem är ju att man inte ska känna att jag måste spara själv. Mm. För att Det är liksom ekonomiskt ineffektivt helt enkelt att alla går runt och spar som om de ska bli 95. Mm. Utan Det är mer effektivt att man, att man har ett pensionssparande som bygger på medellivslängd. Men om du har ett allmänt pensionssystem som, blir så, eller som uppfattas som osäkert och som i många fall, tycker jag, då, är ganska osäkert när det gäller vad vi får ut då hamnar man ju kanske där till slut, att alla tänker att det här måste jag sköta själv mm. och jag kanske blir jättegammal, så att jag måste spara massor av pengar. Mm. Och Det är ineffektivt samhällsekonomiskt. Så det, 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 det är risken att det påverkar samhällsekonomin. Liksom Hur då? Hela samhällsekonomin. Att vi sparar istället för att konsumera exempelvis? Ja men Om du är som... trygg med att... att Okej, okay, jag, kan, jag kanske inte får en superpension, men jag kommer att klara mig om jag jobbar ett fullt yrkesliv och jag går i pension när jag är 65 eller 66. Jag måste inte spara massor med pengar själv. Mm. Det är en jäkla skillnad. Mm. Mot motsatsen, att jag skiter i det här. Men vad är det jag bryr mig inte om pensionssystemet, för jag kommer ändå inte få någonting. Mm. Utan det här får jag ordna själv. Mm. Det är en jäkla skillnad. Till ja, för mig som individ. Ja. Men jag tänker i en samhälls... Varför är det ineffektivt? Ja, därför att då, då har du då ett, en, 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 ett pensionssparande som bygger på, inte på medellivslängd, utan ytterligare mm. tio år kanske. Mm. Och Det är enormt mycket pengar om mm. ett helt land ska spara till en mm. pension som, som räcker till 95 snarare än 85 eller 83 mm. medellivslängden. Mm. Det, det skulle jag säga är ineffektivt. Mm. Men ineffektivt, jag tänker att då menar du i form av att pengarna inte kommer till användning? De, de liksom ja, precis. Man sparar. Ja. Man sparar istället för att konsumera. Det är ju ja, de två alternativen ja, vi ja, har. Ja. Jag tänker att man får ju se det ur många fler, det är därför det också är svårt att säga för det finns så många olika aspekter ur det. Uh, Huruvida någon har större ekonomisk självförtroende gör ju att de också kan klara sig bättre på vägen, uh, mm. inte behöver liksom drabba samhället att ta hand om individer. Det kan ju mm. också... ju Tyckas ineffektivt. Men Det har ju varit en del av kritiken. Ja. mot det här också. Att det blir ganska stora skillnader i utfall mm. ja. om det är någon som har ett stort intresse och verkligen mm. ser det här som möjligheter ja. jämfört med någon som tycker att det är svårt mm. och jobbigt. Och mm. sådär. Vad säger du? Har du någon reflektion kring det? Alltså, SOFAN är ju en jättebra fond och många som är ointresserade ligger där. Så att mm. För närvarande skulle jag säga att det kanske inte är så. ens. Utan många har haft ett väldigt bra utfall mm. via, via SOFAN. Mm. Så att för närvarande skulle jag inte säga att det är jättestor skillnad mellan Nej. de som har varit ointresserade och ligger i och de som har... Sen finns det ju då som har hamnat hos de här PPM-säljarna. Mm. Ja, då är det ju sämre. Jag tänker nog med att det är ett hypotetiskt resonemang att det är så det kan bli ja, ja. framöver då med mm. de här modellerna. Mm. Nu har det ju gått bra. Men som, ja. Ja. Det är en del av kritiken mot att liksom det här ansvaret ja. då har flyttats till individen mm. och individer har så olika intresse för. Mm. för sitt ja. sparande, om man säger så. Det kan, jag, jag, kan, jag kan köpa det, men alltså, det var ju ingenting man inte visste. Nej. Det är helt självklart att Nej. om du har ett, en del av den allmänna pensionen som är ett privat sparande, mm. det är klart att det blir skillnad. Mm. Då undrar jag varför, varför pratar man om det nu i så fall? Mm. Det har man ju mm. vetat i, mm. i 30 år, typ, sen det, mm. eller 25. Sen, sen diskussionen började kring premiepensionen. Ja. Men det större problemet här är ju någonstans att upprätthålla förtroendet för den allmänna pensionen. Ja, det är, ett, det är en jätteutmaning kan man säga. Mm. Och, och den och, och, måste ju finnas som grundbult, oavsett ja. hur mycket eller lite man ta ja. hand om det själv. Ja. Och Där är en också en diskussion. I idag är det väldigt låg skillnad. Och som jag mm. som har arbetat ett helt liv kanske... Mm. Eh, att pensionen inte... Det kan vara väldigt liten skillnad mm. mellan min garantipension om jag inte jobbat, mm. eller om jag faktiskt mm. har jobbat. Mm. Hur ser du på det? Det är ju en katastrof. Ja. Det är klart att om, om man har arbetat... Ja. Ja. Mm under ett yrkesliv som betraktas som ett fullt yrkesliv, mm. alltså 40, 40, mm. drygt 40 år. Och din allmänna pension blir i nivå med den som inte har jobbat alls. Mm. Det är klart att det är en katastrof. Mm. Så kan man inte ha det. Det där, där diskuteras. Problemet är ju att... Det är inte så att garantipensionen är jättehög. Det, är inte, det, är inte där, det, det här inte är väl på typ 8 000 ja. eller någonting ja. i månaden? Ja. Eh, utan problemet är att den pension man får som yrkesarbetande är låg. Mm. Måste man tror jag, på något sätt komma åt alltså. Tror du att eh, du kommer förslag från Socialdemokraterna med att man måste mm. höja inte mm. Egentligen inte höja utan lägga den på 18 ja. mm. som tanken var ja. från början. Den ligger på 17 och någonting. Mm. 17 och 20 just mm. det. Eh, är det rätt sätt att göra det? Vem ska betala? Det ja. är frågan. Arbetsgivarna vill ju inte betala. Där är det ju sagt att ja, arbetsgivarna skulle väl kunna betala, men då måste man kompensera med lägre tjänstepension. Ja, det blir ju en jättefråga att mm. diskutera. Mm. Sen är det också frågan aha, men om ska man kompensera med avgifter. Ja, men pensionerna kommer att fortsätta sjunka. Ska vi höja avgifterna successivt i så fall? Ja, Eller är det här en engångshöjning och varför då i så fall? Mm. Ja, det är den typen mm. av frågor. Alltså, hur ska man hantera låga pensioner? Det är, ju mm. det. Det är ju frågan. Liksom. Det är grundfrågan. Och frågan är ska det hanteras med höjda avgifter eller inte. Ja. Mm. Och nu, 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 nu argumenteras då i det här fallet att man ska både höja avgifter och få upp pensionsåldern. Ja. Att mm. in, det, det är inte antingen eller, utan det är båda. Det är båda, precis. Ja. Mm. Just det. Men, ja. mm. Men det är otroligt viktiga frågor som otroligt kommer att diskuteras och... och försöka upprätthålla den där förtroendet. Ja. Sen är det ju också så att det finns ju så många personliga... Ja, tra, tra, tragiska personliga öden i det här. Folk mm. som har jobbat mm. ett helt liv och vaknar upp när de är 62 och hoppas kunna gå i pension mm. om två år kanske mm. och inser att den här pensionen kan jag faktiskt det inte går leva inte. på. Mm. Och man, och jag, jag förstår verkligen att... Det, men vad, vad, vad har jag jobbat för mm. under, under, under hela den perioden mm. Mm. som jag har? Ja. Så att det ja, men Joel, du var arg när du skrev bankbluffen och du var arg mm. när du skrev pensionsbluffen. Mm. Jag vill inte att du ska avslöja någonting nu, <laughs> men jag skulle säga, kan du hinta om vad är det du är arg på nu och vad är det man som eh, följare av dig kanske kan få se mer av framöver? Har du någonting sånt du kan eh, ge lite nuggets till oss? Ja. Finns det någonting vi behöver eh, behövs granskas extra noga? Jag är fortfarande arg över att Hela distributionen i finansbranschen fortfarande bygger på fondavgifter. Det är många, alltså det är mycket, många i det här ledet, inte minst tjänstepension... Alltså där professionen bakas in? Ja. På något sätt i, det, är ja. Många, alltså det är många som får sin försörjning ur fondavgiften mm. via kickbacks på olika sätt. Och det här provisionsbudet har inte rått bot på det? Nej, verkar inte så. Nej. Vilket då betyder att hela branschen fortfarande är ju väldigt fokuserad på höga avgifter mm. i aktivt förvaltade fonder, som man vet dessutom, ju högre avgift, desto lägre chans att fonden ger det man säger att mm. man försöker göra, det vill säga en avkastning högre än index. Mm. Det gör mig helt tokig. Därför att, det, som, hur kan man som trovärdig bransch bete sig på det sättet? Mm. Det är helt obegripligt. Mm. Varför inte göra det mer transparent? Ja, men Därför att det är för många som, som är Som är beroende, ja, är beroende av det. det. Men på sikt så gräver man ju sin egen grav. Mm. Så att ja. det är för mig det är helt mm. det helt obegripligt. Provisionsstrukturer. Det gör mig att se fortfarande förbannad. Mm. Härligt. Joel, stort tack för att du kunde komma hit i gästa Spelpodden. Du är en storyteller av rang. Mm. Du är ja. otroligt vass på pennan, men mm. du är också duktig retorisk. Så det är kul att och, och lyssna till dig. Ja. När du talar så lyssnar man. Tack så mycket. och Vi säger tack till er lyssnare också som hänger med oss varje onsdag. Har ni frågor och funderingar eller diskussion kring de här ämnena så fortsätt under hashtag Sparpodden så tar vi vidare diskussioner där. Vi säger det en gång. Tack så mycket. Tack, Tack så mycket.